Ja, så ja. Då är sprattlingen klar för den här gången också. Nytt inlägg hörni. Den här gången träffar jag Kiki. Hon är hälsopedagog. Snackar lite kost med henne om vad man ska tänka på när man ska ut på såna här runder. Om man ska äta både före, under och efter faktiskt. Hon pratar också lite om kramp. Finns det någonting man ska fundera på där? En del pratar ju om magnesium, att det kan vara bra förebygga kramp. Ja, det är fint väder hörni, i Västmanland denna söndag. Strålande. Det är en längre tur på gång idag här. Skönt väder, strålande sol. Ni ser de västmanländska slätterna breder ut sig. Nästan vindstilla. Och bara några plusgrader där i alla fall. Så att håll till goda hörni, motionera på, ha det gott. Ja, då är vi i sändning. Här står jag tillsammans med Kiki. Kiki hon jobbar som hälsopedagog här på Hälsohuset. Hälsocenter. Hälsocenter såklart. Alltså, det är så nytt för mig så jag har inte ens lärt mig vad det heter. Hälsocenter i Västerås. Det är inte nytt i Västerås. Hälsocenter har funnits, gissar jag, i flera år i Västerås, eller hur? Sen 2008. Sen 2008. Och här jobbar Kiki med sina kollegor för att hjälpa människor överlag till att må bättre på olika sätt. Både genom att äta bra och röra på sig. Röra på sig, det gör man när man cyklar och man måste äta bra mat när man cyklar. Så därför tänkte jag byta några ord med Kiki och få tips från henne om vad man ska tänka på när det gäller käk för cyklister helt enkelt. Eller långdistansidrottare eller motionärer överlag kanske. För någonstans tänker väl jag att det handlar väl om att äta bra mat, gissar jag. Och skippa det som är onyttigt. Eller vad säger du Kiki? Så är det, absolut. Mm. Och det gäller ju kanske med uthållighetsidrottare att ladda på med energi. Ja. Det går åt mycket energi under ett lopp eller ett träningspass. Japp. Tänk på att äta så naturligt som möjligt. Rena produkter, alltså kött och fisk och fågel och ägg och mejeriprodukter och nötter och frön och sådana saker. Så det finns mycket energi också. Japp. Att man inte då laddar med fel saker, sockerprodukter till exempel. Nej. Det kan man behöva i vissa fall, kanske bara som extra energi. Men om man säger som en vanlig träningsvecka så rena produkter. Japp. Det låter bra. När det gäller sen själva genomförandet av ett tuffare träningspass då, en vätternrunda till exempel, där jag vet, man serverar ju både lasagne, höll jag på att säga, någonstans i Jo tror jag, och sen så käkas det ju bananer. Bananer, är det någonting man kan fortsätta att äta eller? Absolut tycker jag, bananer är bra, då har du bra kolhydrater och det är ganska snabba kolhydrater där. Russin kan man ha, vindruvor går också fort ut i kroppen som energi. Och om du tänker efter träningen så är ju en banan och lite protein också. Du ska ha både en blandning av protein och kolhydrater efter. Och då kan det ju vara kanske två ägg och en banan eller lite russin eller några deciliter mjölk och banan eller en grov macka eller någonting som återhämtning. Ja. Men det funkar som sagt även under långloppet också att boosta på med. Just det, vad bra. Vad bra. Du, jag har ju ibland haft med mig någon gelé eller någon sån energikick, liksom sån här snabb energi i fickan som jag tror jag ibland har haft nytta av när jag har varit riktigt tom i något tillfälle. Någonting man kan ha med sig även det i fickan kanske om det skulle uppstå någon sån situation, eller? Ja, det är inget jag är superexpert och proffs på, men absolut kan man väl ha det. Kanske inget man ska köra bara allmänt rent om man ska ut och cykla 2 timmar, utan då tycker jag mer man kan ha med sig lite renare produkter. Men absolut att det kan ju vara till hjälp i ett Vasalopp eller Vätternrundan eller någonting sånt där du håller på otroligt långa tider. Ja, men det finns väl en balans i detta också naturligtvis, och jag håller med dig. Jag tror också att det säkert finns tillfällen när det kan vara bra, men överlag så tror jag de flesta vill nog hålla sig till naturliga produkter. Precis. Och sådär. Bra. Och sen om vi ska koppla på lite det här med naturlig mat också, med, när man tränar länge och man får magnesiumbrist så kan man ju få, om man svettas mycket. Just det, precis. Mm. Ja. Du, det är någonting, nu du säger det, för det vet jag att det pratas ju om huruvida man kan få kramp lättare till exempel också. Och jag vet att det har jag också gjort, satt i med extra magnesium.
När jag någon gång försökte läsa på lite så hittade jag ganska dåligt med stöd för att det skulle ge någon bra hjälp eller vara någon nytta med det. Men jag vet inte vad du säger. Nej, men äter du en allsidig kost och du får i dig alla dina måltider, frukost, lunch och middag och kanske mellanmål som man behöver när man tränar och att det är en allsidig kost, då får du ofta i dig magnesiumet som det är. Och det bästa är att få i sig det naturligt från naturliga produkter, alltså nötter, frön, gröna blad, grönsaker, linser, bönor, kött och fisk. Men när du tränar mycket och du tappar i, framförallt genom att du svettas, det är där du tappar magnesiumet, då kanske du kan behöva antingen boosta på mer med den kosten eller kanske ta lite magnesiumtabletter. Ja, just det, okej. Men det är som bra. Du säger, det kan utlösa kramper eller att man får mer träningsverk och lite vätska. Ja, just det. Ja, men det är bra att du säger det, för det kan jag testa vid något annat tillfälle också, för av någon anledning så svettas jag betydligt mer nu än vad jag gjorde för några år sedan, tycker jag. Men det är väl hormonsvängningar som kommer med åldern och med annat också, gissar. Så att, nej, men det kan vara något att testa. Ja. Bra, tack Kiki. Ja, du, jag känner mig nöjd, tror jag, och du ska väl få avsluta med att bjuda mig på lunch, tänkte jag. Du kan väl plocka ihop någonting gott i hyllorna här, så får du väl röra ihop något så att jag blir riktigt mätt på bra grejer här. Precis, vi tar keso, tonfisk, lite nötter och lite bär och tar vi. Ja, härligt. Det låter ju skitbra. Då klarar jag mig för ett träningspass i eftermiddag här sen. Tack så bra. Tack.